direkt där från Martinsson, och så ställer man om i salen. Jim Andersson, men helt ensam. Över med den till Pihl. Pihl, kan han dra ett skott, och det är 3-1! Skulle även nämnas att det är publikrekord här i Furuborgshallen. Man har sålt nästan 700 förköp och har ju 250. Där är det reducerat. Liam Arvidsson, inget skottläge, väldigt uppbyggt att skjuta på till att börja med. Frislag. Nykvarn, fasthållning, och spelar igång Martinsson. Martinsson med skottet i mål! Det är Lyttegård Lindman. Dakala. Och så är det nummer 8, Dennis Andersson. Och där håller man på att ställa till det direkt, Dennis Andersson. Och där är mål direkt, det ringer direkt. Och det är där är det stängt. Man får iväg bollen, rensar undan, och Salem hämtar när minuten har gått. Men mitten Lyttegård, Lyttegård, skott då! Martinsson över, så dåligt uppspel, och då kan man ställa om, och då är det en 2-1. Åh, fantastisk räddning av Oeda Maita på det genom spelet från Jesper Lagermyr. Och så kan det vara, det är mål! Vilket man, men bara tillfälligt där. Lagermyr får undan bollen, men som sagt väldigt tillfälligt. Jante kan inte tryckas in på mål. Hålls utanför av Dennis Andersson. Wiberg. Och där kommer skottet, och där är Kvittera! Han skulle ha haft utvisning, frislag eller någonting. Men ingen åtgärd i det läget. Då är Rigogianis, Lukas till Oskar Jantin. Men i mitten, och där kommer ledigt. Karlsson utanför. Mycket att skjuta på, men skjuter fel läge. Trycker man sig in där, Karl-Johan Alroth. Men inte bättre än att Lyttegård kan ta hand om den. Så ställer man om, byter man kant. Med, och oj, det är fantastiskt mål! Andas ut lite till. Andas ut, som sagt. För då ser det lite ljusare ut direkt. River man och sliter lite grann. Lagermyr där. Ingen åtgärd från domaren.